Jag heter Järnspik. Jakob Järnspik. Och jag ska berätta för er om svenska kungen Gustav den tredje och hans krig. Om ni hör på hela historien förstår ni varför det är jag som berättar. Året är 1788. Gustav den tredje är känd i Sverige som teaterkungen, för han älskar konst. Hans drömroll är att vara en stor krigsherre, som så många svenska kungar före honom. Gustav den tredje vill ha tillbaka Sveriges förlorade ställning som stormakt och öka sin egen popularitet. Ett framgångsrikt krig skulle nå båda mål. Och i ett krig mot Ryssland kunde man ta tillbaka de områden som förlorats i den stora och den lilla ofreden. Gustav bryr sig inte om att kejsarinnan av Ryssland är hans egen kusin, Katarina den andra, den stora. Släkten är bäst när man söker motståndare i erövringskrig. Men vad vore en godtagbar orsak att inleda ett krig? Lösningen dyker upp i juni 1788, då ryska soldater skjuter skott i Puumala på den svenska sidan av gränsen. Många anser att sammandrabbningen var iscensatt, men teaterkungen får sin krigsorsak. Gustavs trupper inleder en tångmanöver till lands och sjöss mot Sankt Petersburg. Riksgränsen vid Kymmene älv överstigs på sommaren. Trupperna ämnar inta Fredrikshamn. Kriget framskrider dock inte som önskat. Samtidigt går det ett rykte bland befälet att kriget skulle ha börjat svikligt. Till Gustavs förargelse skriver några svenska officerare likala noten direkt till Katarina den andra och ber om fred. Gustav svarar på förräderiet genom att kräva att alla officerare ska svära trohet till honom. I augusti får han det svar han inte önskade. I Anjala-akten kräver 113 officerare att kungen ska göra slut på kriget. Gustav trängs hårt av kampen mot Ryssland och av sina egna undersåtar. Teaterkungen räddas, för en stund, av nyheter från hemmafronten. Danmark planerar en attack mot Sverige. På hösten 1788 besegras Danmark i teaterkriget, som gör Gustav populärare än någonsin. Berusad av sin makt retar kungen upp adeln på riksdagen i Stockholm 1789, vilket leder till hans död 3 år senare. I kriget på östfronten får civilbefolkningen betala i form av förbränningar och plundring efter slagen. Fredrikshamn förstörs och till exempel Väräläby bränns 4 gånger under kriget. Farsoter följer i spåren. Det 2 år långa kriget är en påle i köttet på såväl Sverige som Ryssland. I juli 1790 märker Gustav att han och hans flotta är illa ute i Viborgska viken. I sjöslaget, det Viborgska gatloppet, bryter sig flottan ut ur ryssarnas blockad. Och en del av flottan drar sig tillbaka till Sveaborg, en annan del till Kotka. I det andra slaget vid Svensk Sund tar Gustav en stor seger, vilket ger honom ett bra läge att avsluta kriget. Freden mellan länderna sluts i fredstemplet i Värälä 14 augusti 1790. Gustav får inte de landområden han ville och ökar till slut inte sin popularitet eller sin makt. Här kommer jag in i berättelsen. 1792 arrangerar de ilskna adliga ett lönnmord på Gustav den tredje. Jag sköts in i Gustavs sida på Stockholms teater, orsakade en inflammation och dödade teaterkungen i hans livs tragiska slutakt.
På så sätt var kriget som skulle göra honom odödlig den sista spiken i kistan på honom. Eller i sidan egentligen.